How many times can we win and lose? How many times can we break the rules between us? Only teardrops. Bienvenido, som vi sa, jag har i Spanien. Och jag är på ett strålande humör efter den härliga Melodifestivalen. Bra jobbat, Malmö! Sveriges framsida! Ojna, Melodifestivalen? Kan man tänka sig töntigare jippo? Men det är väl det närmaste de kommer folkkultur där hemma i Sverige, eller hur? Göran, var inte framstegsfientlig och du kan gå härifrån. För nu ska vi se på allting trevligt Barcelona har att erbjuda. Motorsport med Copa de España de Resistencia. En regatta och för ungdomen en internationell musikfestival, Sonar. Men själv så ska jag dansa. How many times do we get it between us? All it ends up. För vi har ju framförallt en mustig flamenco-festival med föreställningar, workshops och konserter. Mona, nu har du ju glömt La Festa Catalana med mänskliga ton ännu en gång. För andalusisk kultur, det kan ju ni turister uppleva i Andalusien. Därför rekommenderar jag er att komma ut till Panades. För här erbjuder vi er katalansk kultur. Som till exempel den här gången, mänskliga ton Castells i Igualada. Och så har vi andra trevligheter, som 2 dagars cykelfest i Alvendrell. Eller vad sägs om ett triathlon för barn i Sitges? Och ni som förstår katalanska kan med hjälp av skådespelare göra en resa genom tiden på det kungliga palatset i Vilafranca del Penedès, eller det som numera heter Vinseum, Vinmuseet. Nu över till veckans stora nyhet. I en värld där det ena minoritetsspråket efter det andra dör ut, så har det denna gång magiskt nog fötts ett Lapao i de östra delarna av Aragonien som gränsar till Katalonien. Allt hade väl varit fred och fröjd om inte detta hade varit ett rent politiskt initiativ. Fram tills nu så ansågs invånarna här i det så kallade La Franja prata katalanska, men det ska nu förnekas. Jag kan bara säga vergonya, caballers, vergonya. Och jag säger det inte på katalanska, utan på flytande lapau. Vergüenza, caballeros, vergüenza. Säger du, Göran? Jag brukar inte förstå dig när du pratar katalanska. Men idag är det annorlunda när du pratar lengua aragonesa, propia de la area oriental. Ja, fan, ni säger, i Aragonien finns inga falska toner av separatism. Nej, här har vi ett följsamt språk som gärna underordnar sig spanskan. Ett varmt språk. Mona, det här är bara politik, inte lingvistik. Eller som Till Stegman, professor i romanska språk vid Goethe-universitetet i Frankfurt, säger. Detta förakt för katalanskan gör Spanien till ett undantag bland Europas demokratier. Kära omvärld, lyssna inte på Görans propaganda. Nej, lyssna på den spanska regeringen. För det är ju som de säger, att den spanska författningen uttryckligen ger Aragonien rätten att ha sina egna språk. Och vad skulle kunna vara viktigare i ett demokratiskt samhälle än den spanska författningen? Tack, det räcker. Omvärlden har nått sin dom. Med motiveringen att politiker är specialister på politik, medan lingvister är specialister på språk, är veckans vinnare Katalonien! Ja, äntligen en riktig seger! Och solen skiner, så kom och upptäck Penedès, en del av Katalonien! Vissa spanska lingvister är allt lite underliga, för de skulle aldrig prata om annat än dialekt när de förklarar skillnaden mellan spanskan i Argentina, från den på Kuba, från den i Madrid, och där finns minsann stora skillnader. Men så fort de kommer till katalanskan, ja, då räcker det med minsta lilla avvikelse för att man ska hitta ett nytt språk. Som nu då senast Lapao i Aragonien. Varför har de så olika kriterier? Jag kan inte förstå det. Så det är bara att studera vidare.